Startbilen för lopp 6, Bergsåkers hästkliniks lopp, Norrlands elitserie försök 7. 11 ekipage bakom startbilen svingar vid 86:ans inledande avdelning. Här kommer lopp 6. Elva ston finns bakom bilen och de kommer här och har 100 meter kvar till start. Där man är väg ett GG Svea från innerspår, galopp för två Borklindas, mycket snabb långt ut i banan, 8 Ängstea. Ängstea katapultspartar fram till ledningen, får i sin rygg då ett GG Svea. Nej, stallkamraten Sundbogran hittar ner i ryggen. Ängstea före tre Sundbogran, hängande i spåren ser vi 6 Kaxi. Mellan hästar första och andra spår, 5 Hulte Alva har i sin rygg, 4 Rötungen, tredje häst på innerspår har vi 1 GG Svea. Då har vi 6 Kaxi som landar utvändigt ledande, 8 Ängstea. 8 Ängstea får öppna första 500 meterna efter tiden 23,5. Har i ryggen 3 Sundbogran, först utvändigt 6 Kaxi, tredje invändigt 1 GG Svea, 5 Hulte Alva andra ytter, tredje par utvändigt 4 Rötungen, fjärde invändigt 9 Skejelotta, fjärde ytter för 10 Vänforsstjärna har i sin rygg, 11 Ragnhild VM, sist på innespår sitter vi 7 Klacknova. Robert Skoglund får dirigera fältet och tempot efter eget behag. Då har vi galopp där i kön för 1 GG Svea. 8 Ängstea anför fältet. Diskvalificering nummer 1 GG Svea, Madeleine Johansson. 8 Ängstea travar första varvet där på tiden 25,4. Alltjämt 6 Kaxi utvändigt, andra ytter för 5 Hulte Alva, ryggledaren 3 Sundbogran. 8 Ängstea varvet hem nu. Hittar vi 8 Ängstea. Vi fortsätter ner i kön, tredje utvändigt för 4 Rötungen har i sin rygg, 10 Vänforsstjärna. Då provar Thomas Pettersson i tredje spår med 4 Rötungen. Får du ut framför sig 5 Hulte Alva. Strax ut på sista bortre långsidan, 8 Ängstea skärper tempot. Tuggar ut i tredje spår nu, 5 Hulte Alva har med sin rygg, 4 Rötungen faller tillbaka något, gör nummer 6 Kaxi. 8 Ängstea och 3 Sundbogran har öppnat upp någon längd ner nu till tredje hästen som är 9 Skejelotta. Fram i tredje spår 5 Hulte Alva, haka på där gör 4 Rötungen. Bra gåendes nu fram som tredje häst 5 Hulte Alva, men alltjämt 8 Ängstea. Ledningen skuggas av stallkamraten 3 Sundbogran. Tredje hästen nu Klackalva, fjärde hästen är nummer 4 Rötungen. Femma är 11 10 Vänforsstjärna. 300 meter hem. Robert Skoglund drar på fram i ledningen med 8 Ängstea. 3 Sundbogran bidrar sin tid i ryggen. Tredje hästen 5 Hulte Alva. Det sitter och står mellan de här tre strax in på upploppet. 8 Ängstea Sundbogran. Galopp där också för 5 Hulte Alva. In på upploppet. Ängstea ska kamraten 3 Sundbogran försöka haka på mitt i banan. Sitter vid 10 Vänforsstjärna. 8 Ängstea. Allt jämt i ledningen mitt i banan. 10 Vänforsstjärna mellan hästar, 4 Rötungen längst ut i banan, Vänforsstjärna mellan hästar, Rötungen, men var längst ut i banan, 10 Vänforsstjärna och Per Lindroth. Ja, Per Linderoth på väg med Massielerstedt och Vänforsstjärna. Per, han följer slaviskt idrotten i Jämtland. Vi kan ju meddela för dem som följer i Västernorrland då att Modo ledde med 2-0 när vi kollade hemma mot Rögle, och Timrå ledde med 3-1 på bortaplan och Giffarna med 1-0. Så där har du statusen för Västernorrland. Ja, det är kul att det går bra för dem än så länge. Får hoppas att det håller i sig 60 minuter i hockeyn och 90 i fotbollen. Ja, hörde du, om man tittar på det här då, Vänforsstjärna, vad fick du för information? Nej, men jag har ju sett att han är kolossalt snabb, men han kanske har gjort sina bästa lopp över 600 meter. Och det var väl att köra på väntan så gott vi kunde. Och det blev ju bra fart där framme, så det är klart att det kändes bra runt sista sväng, men Rötungen sätter emot bra. Ja, drog du ut den du körde senast? Ja, precis. Men det kändes också att Rötungen var på gång då, men ja, vi hade en speedigare häst. Stort grattis. Tack. Och så har vi en ägare, tror jag, som kommer fram här. Ska vi
Han är chaufför, säger han. Ja, men vi kan väl i alla fall få prata. Ja, jag vet inte om det är någon skötare här. Kanske kom upp. Så får vi höra här. Det är ju sån här snabba ryck medan loppen. Men vad heter du? Signe. Och sköter om den här vägförstjärnan hos Mats, eller? Ja. Var du helt säker på seger, eller? Nej, men hon var ju duktig. Ja. Hör du, hur mycket häst har ni i träning? Vad är det? Ja, kring 20 hästar. Mm. Kör du en lopp själv? Nej. Varför kör inte Mats ikväll? Han är ju i Turkiet. Av alla ställen, ja. Jag tror de var på väg till Åke Svanstedt och de bort i USA. Men då får ju du njuta av det här. Stort grattis. Tack.